Skulle du kunna tänka att rösta på Liberalerna? Följ Sverigebilden och klicka på ringklockan för notifieringar. Glöm inte att gilla och dela reportaget. Du får gärna donera en slant. Länken finns i beskrivningen. Eller så kan du köpa denna t-shirt för 200 kronor inklusive frakt. Maila din beställning till sverigebilden@protonmail.com. Ja. Kan du berätta vad som är bra med deras politik? Egentligen inte. Jag har varit liberal, men jag har kommit därifrån faktiskt. Så att, men det de är kända för och som jag tycker om, det är skolan. Den ligger mig varmt om hjärtat. Så vilket parti blir det istället om du har lämnat Liberalerna? Det är Moderaterna. Du går till Moderathållet? Ja. Vad är det som lockar med deras politik? Det är nog det här med att det låter krasst, men lite hårdare tag gängkriminaliteten, tänker jag. Det tycker jag är ett av de värsta problemen jag har i Sverige just nu. Är det den största samhällsfrågan som ska lösas, tycker du? För mig är det helt klart. Dessutom, när man blir äldre som jag, man inte ska känna sig trygg på gatorna. Utan man, när kvällen kommer, man går på upplysta gator och inte lallar hem som man gjorde förr. Är du orolig när du går ut en sen kväll så här? Jag tänker mig för väldigt mycket. Du tänker för? Jag låser bildörren när jag sitter och kör nu för tiden. Du gör det? Så att ingen ska rycka upp den i parkeringsdäcket eller någonting. Ja. Vad tycker du, hur har den här nuvarande regeringen skött den här frågan som är prio ett för dig? Ambitionen är bra med det här 34-poäng eller punktsprogrammet. Men genomförandetakten känns väldigt medioker. Det borde kunna gå fortare. Vad tror du beror på att det går så trögt? Ja, det är faktiskt en gåta för mig. Jag vet inte om det är åklagarmyndigheter som inte hänger med eller om de måste skriva om lagen och att det är för stor process. Jag vet inte. Men det tar för lång tid, tycker jag. Tror du att Sverige kan lösa det här stora samhällsproblemet med gängkriminaliteten i framtiden? Ja, det vill jag tro. Det vill jag tro. Nej. Inte alls? Nej. Åt vilket håll lutar det för din del? Rött. Är det Socialdemokraterna eller Vänstern du tänker på? Socialdemokraterna, men nu funderar jag på att ändra mig till Vänstern. Okej. Vad är det som lockar med Vänsterpartiet? Jag tycker att de är de mest mänskliga partiet och de tänker på vanliga människor. Vad tänker du när Jonas Sjöstedt har sagt förra veckan att han vill fälla regeringen? Alltså, jag kan inte säga att jag är jätteinsatt i det, men det har väl att göra det med arbets... Och det förstår jag, för att då tar de ju bort en del av arbetarnas rättigheter. Övrigt med deras politik, vad är det som lockar? Med Vänster? Ja. Jag tycker att de har en bra syn på vanliga människor och människor som har ett svårt. Och jag tycker att de har en bra syn på våra invandrare. Så. Det skulle jag inte göra. Åt vilket håll lutar det för dig? Höger. Mot Moderaterna då. Vad är det som är bra med Moderaternas politik? Jag tycker de har bra när det kommer mot företag och sådär. Att de har lite liksom företagsskatten och sådär liksom. Och jag tycker att de har att det ska, ja, ska man säga, lite mer lönen ska jag arbeta mycket liksom. Jag gillar den filosofin liksom. Nej. Inte alls? I vissa frågor, men det är inte de jag röstar på, nej. Åt vilket håll lutar det för dig? Åt vänster eller åt det högra hållet? Vänster. Är det Socialdemokraterna eller det Vänsterpartiet? Socialdemokraterna. Vad är det som är bra med deras politik? Att de jobbar för den stora massan, för allmän sjukvård, skola. Ja. Hur tycker du de har löst de här frågorna som du nämner själv, sjukvård och skola? Hur ser det ut i samhället idag? Ja, det ser väl inte ultimat ut, men det ser bättre ut än om det hade varit ett borgerligt styre, jag är ganska övertygad om. Okej. Okay. Ja. Så du tror att om Moderaterna skulle leda så skulle det bli sämre, menar du? Ja, inte för mig personligen, men ja, inte bättre. Inte med mitt synsätt i alla fall. Vilka andra politiska frågor är viktiga för dig? Ja, det är framförallt sjukvård, skola, omsorg, omvärld. Alltså hur Sverige står internationellt och så. Ja. Yes. Nej. Varför inte? Jag är mer solidarisk av mig. Åt vilket håll lutar det inför nästa val för din del? Mycket vänster. Mycket vänster. Mycket vänster? Ja. Vänsterpartiet då kanske? Kanske, ja. Möjligen. Vad är det som är bra med deras politik? Jag tror att de ger människor som har sämre förutsättningar, bättre chanser tidigt i livet. Det är viktigt att ge
människor en bra chans tidigt, tror jag. Jag tror att Vänsterpartiet är enda som säkrar det